Kommissarie Gunnarsson. Jag antar att du vet varför jag är här idag, Alex. Här utanför så står två poliser som har stått. Jag säger bara att vi skulle kunna ta pengarna. Bara du och jag. Och sen skita i Bill. Jag menar, fuck honom. Vad har han någonsin gjort för oss? Du tar inte pengarna.